idag sitter vi här. Det blev en julvideo. Vi ska göra knäck. Eller vi har gjort knäck. Eller mamma har. Och vi ska göra resten. Och vi tänkte typ prata lite i gamla julminnen. Och bara lite allmänt. Det kan komma vad som helst. Vi kanske pratar midsommar istället för jul. Så gör man. Försiktigt. Och så skrapar av. Inte på duken. Nej. Och så, oj. Oj, det blir på duken direkt. Oj. Och så välter vi en. Ja, det gick jättebra. En. Du har ingen känsla för fem minuter. Jo, men man måste få in känslan först. Det har jag inte fått än. Det har inte du fått, nej. Nej. Brukar du göra knäck? Ja, varje dag. Nu skrattar, nej! Nu välter den, nu är det kört. Då måste vi lägga tillbaka, sa din mamma. Jaha. Nej, man börjar göra ändå. Nej, jag gör knäck varje år. Det är fruktansvärt hörligt. Så nu har vi livet upp till mer, så att ni kan hjälpa oss lite. Och det första jag vill säga i den här videon, det är, alltså, Lucia. Oh my gosh. Jag var ju Värmlands Lucia. Och mitt uppdrag var att vara Lucia i domkyrkan i Karlstad på den 12 december. Och vara Lucia och göra det Lucia gör. Och stå där och se glad ut. Och det gjorde jag. I 45 minuter typ, eller vad länge jag höll på. Ja, 40 minuter. När jag stod där, alltså jag var lite nervös. Och när vi kom in, alltså vi gick bakvägen, vi var bakom själva altaret och gömde oss. Sen så gick vi bakvägen så att Lucia och tärnorna skrider in i kyrkan så att alla ser oss bakifrån. Det lät jättefel, oj. Du får inte andas så hårt. Ja, och då, vad heter det, så gick vi in bakifrån. Och så gör jag mig redo liksom, tänder ljusen och står där och väntar. Och så hör jag någon bara, hej Emilia. Och så kollar jag där. Och så stod pappa där. Så sjukt. Han stod där. Mitt i allt folket. Alltså det var så sjukt mycket folk. Det var typ 1000 personer i den här kyrkan. Stenen. Och då gick jag in i kyrkan såklart. För det är det Lucia gör. Och när jag kom in där och stod där. Så upptäckte jag att, oj. Det var rätt mycket folk här. Alla tittade på oss. Nu blev jag väldigt nervös. Kommer jag spy nu? Kommer jag svimma nu? Stod jag och tänkte. Och jag kunde inte sångerna, så jag stod och mima på någonting som jag typ inte visste, för fick hjärnsläpp i bött. I bött. Och vad heter det? Sen så började kronan klämma. Jag hade lite problem med den kronan, för den klämde väldigt mycket fram på huvudet. Sen började det bak, sen runt. Alltså jag trodde seriöst att jag skulle få en hjärnblödning. Alltså det blödde inte, men det tryckte så hårt. Som världens största migränanfall. Så när vi skulle gå ut ur kyrkan trodde inte jag att jag skulle kunna klara av att ta ett steg, för att det klämde så mycket i mitt huvud. Och du tjuvstartade också där en sväng. Ja, vi skulle ner till Santa Lucia, nej hur går den? Jag tänkte sjunga. Drömmar av Inges hus under Rosia, Santa Lucia, Santa Lucia. Då gick jag, men jag skulle sjunga den två gånger som skulle. Så då började jag gå, fast jag tog steget tillbaka. Så det blev bra. Tjuvstart. Nej, och sen då på Lucia-dagen så var vi och lussade från 8 till 6 på kvällen. Ett Lucia-tåg i Tvimmen. Så då var vi på köpcentrum, vi var på ålderdomshem som var så mysigt. Och vi var på ett annat köpcentrum. Så att vi härjade runt hela dagen. Det var ingen som dog. Det var någon som svimmade nästan och så där. Men vi klarade oss väldigt bra, måste jag säga. Jag blev både när du kom hem då. Jag har aldrig sett in, jag har aldrig sett så mycket stearin i ett hår. Oj. Oj. Men du, var ska du skicka listan på en ö? Det är på väg till grannen nu. Ja, jag hade så mycket stearin. Och jag kände, när vi gick på Bergvik heter det, det är ett köpcentrum. Då nämligen så rann stearinet i mitt hår, i hårbotten. Så att det var ett ljus som verkligen rann ner i hårbotten. Så där fick jag visa dirigenten att ta bort det. Så hon tog det och släckte det. Yeah. Sen började det rinna ännu mer. Och jag blev så här: ta av den, för jag började typ så här dra i den. Och hon bara tog tag i den och släckte all ljus värsta dramatiskt så här. Men det gick bra. Det gick jättebra. Nu kan jag inte prata mer om Lucia, för nu är det over and done. Men jag är jättetacksam. Det tog ju lång tid för oss att få ur allt det där. Vi stod i duschen i 45 minuter och han stod med en tång i mitt hår. Har du något bra julminne? Som jag inte, jag vet ju inte, jag har ju aldrig firat jul med den här pricken. Nej, men jag har bara så här standard klassisk jul så. Jag var rädd för tomten när jag var liten och sen vart jag äldre och då vart jag mindre rädd och så nu. Så nu tror du på tomten och du är rädd? Hör du mamma i mitt liv. Ja. Jag har nog inget speciella minne så. Jag var också rädd för tomten. Ja. Tomten tog mina mappar. Han var livrädd.
Var han livrädd? Ja, ja, tomten var livrädd. Jag var livrädd. Ja, men alltså tomten fick ju mina nappar när jag var liten. Han fick mina tuttar. Det blev jag, min tutte. Jag vet inte hur min tutte försvann. Min napp alltså. Mm. Din tutte. Morfar gick ut och slängde den i skogen. Mm-hmm. Jag såg inte vart han tog vägen. Han sparade. Hade du bara en? En, ja, jag hade ju en troende napp. Ofta du kommer ihåg det? Jag kommer ihåg hur han gjorde av med den, ja. Det var ju mitt livs värsta men dag. Men ofta du kommer ihåg att du hade en tutte? Ja, han var blå. Mm-hmm. Och den var blå, god? Blå, orange, god. Ja, han smakade gött. Använder du den tills du blir typ 12 eller? Ja, jag var nog lite sen med att bli av med den. Det var nog därför morfar tog den ifrån mig. Va? Vad länge hade du den då? Ja, men jag kommer inte ihåg. Jo, på riktigt. Nej, men jag hade ju inte tills jag var 12 liksom. Jag såg på tummen tills jag gick i femman, ja. Ja, men det gör jag ju fortfarande. Jag vet inte säga, men... Ja, jag. Jag. Suger du på tummen? Ja, men biter på tummen, ja. Men det... Ja, men du biter på naglarna. Det är inte riktigt samma sak. Nej. Men jag, hörni, jag, mamma, det här var jättedumt. Men när jag går bort... Du var över mina... Ja, när jag går bort mina nappar till tomten, på kvällen då så sa jag, mamma, jag kan inte sova, jag saknar tutten. Och då sa mamma så här, ja, stoppa tummen i mun då. Det var väl det dumma som kunde göra. För den tummen hade jag alltid där, så den hade jag med mig sen i typ 10 års tid. Sen försvann den. Jag har ett hårstrå i mitt mun. Jag fastnar nu i aldrig så, det är inte roligt. Jag sög på tummen tills jag gick i femman, tror jag, någonting. Det var lätt femma, vet du. Vad gammal är det? Morfar sa jag att det var någon troll som tog min napp. Troll? Ja, han gick ut och lämnade till troll i skogen typ. Mm, det var lite gulligt. Trollbarnen skulle alltid ha dem. Ja. Eller såhär... Men han typ kastade den ut i skogen fast han stoppade den i fickan. Jag var ju helt förstörd. Mm. Och apropå tomtar. Min farmor var alltid tomte. För vi firade alltid jul 2 gånger. Vi firade en gång hos min moster på dagen. Och där kom en tomte och sen på kvällen eller på förmiddagen så kom det en tomte hos pappas släkt, alltså på farmors sida och den sidan ni vet. Och farmor var alltid tomte. Och farmor jobbade alltid på julafton. Och sen skulle hon åka och lämna paket hos sin kompis Kerstin. Han hade varit här och sett ett utomodernt i snällt barn. Snappa fick vilket paket! Ja, får jag se! Får jag se! Hej, missar du tomten? Gud, jag mötte den här i svängen för Kerstin ville ju att jag skulle komma in och hämta en julklapp. Vad fan var missan i år? Så det är skjuts som jag hittade. Tänk vad stup. Han var fin. Ja, han var fin. Men han sa så här. Flytta mig. Han såg ingenting. Nej, vänta, flytta mig. Han såg nej, flytta. Jo, det fick upp mig. Jag har ont för farmor. Ja, man får ont. Och då sa han så här. Ja, jag han kunde nästan inte prata. Vilken lustig röst han hade. Men farfar sa att han skrupplig. Så han sa det farfar. Och det här var varenda år. Och jag trodde alltid på att... Och det kom en tomte. Och jag var livrädd för den där tomten för att den var så läskig. Men det var farmor och hon var ju jätteduktig tomte. Alltså shit, riktigt duktigt. Och du, vet du, farmor var tomte för några år sedan. Tänk dig en 80-årig kärring kommer in och är tomte. Ja, det är nog ett moment in life. Ja, och grejen att farmor är ju så mager. Förstå då att hon måste gå runt med typ världens jävla mager. Alltså. Ja, men den skulle ju lätt kunna åka ut. Hur gick det då? Fick du julklappar den? Vem? Du. Varför skulle jag inte få, eller vadå? Nej, men hon är ju tomte, hon delar ut julklappar. Fick du julklappar? När jag var liten. Nej, men vad fan? Nej, din farmor. Nu var ju där och pratade om din farmor. Hon var jultomte. För ett år sedan. Ja, fick du någon julklappar? Men hon var ju inte tomte hos oss. Nej. Nej. Var hon tomte då? Hos en granne. Hos grannen? Ja, hos några barn. De var nya godis i. Ja, precis. Farmor är en sån där godkärring som man ska ha som granne, vet ni. Om man är barn. För att hon, barna kommer alltid hem till henne och så får man godis. Vilken lyx, vet ni. Föräldrarna är en skitförband och bara, ge inte barna godis på vardagarna. Halloween. Ja, men varje dag. Och liksom farmor bara, jo det är klart hon ska ha choklad. Så farmor ger dem alltid choklad. Och hon kommer ju inte en gång på dag, utan hon har blivit typ 4 gånger på dag. Mm. Nu är det någon som godast. Ni är ju faktiskt duktiga. Får skåla. Hör du, vi är faktiskt duktiga. Faktiskt. Oliver kan inte säga faktiskt, han säger faktiskt. Säg faktiskt. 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 Lite smågult sådär. Här har mamma Karina gjort kola.
ett år när mamma hade gjort de här. De var stenhårda. Och min farmor hade kommit hem efter hon hade varit hos Kerstin på julafton. Hon stret och var aldrig tyst och bara prata. Och då stoppade hon in en sån där. Hon var tyst i 20 minuter. Och satt såhär. Och fick hela den stora betet i munnen. Jag tänkte då när jag åt vinerbröd, vet du, och så här äter halva vinerbröd och så frågar pappa när jag ska ta pappret. Det hade smält in i bullen. Kände du inte det? Nej, det hade liksom varit ingrovt i vinerbröd så jag bara satt där och pappa bara, nu kanske du kan ta pappret. Snart är det upp. Du, jag har kommunens bästa drink till dig, ja. Ja, jag har inte börjat i men jag har lite panik. Jag har ju dyslexi och det har jag också. Och andra problem. Så jag vet inte hur det ska gå. Aj. Vet du vad jag har sagt? Alltså det syns här. För att om man blir alltså typ så här. En brukar ju oftast vara lite dummare än den andra. Okay. Och för den ena brukar vara smart i förhållandet och den andra är dum. Men här är bägge icke smarta. Så frågan är om vi skulle få barn. Hur den skulle bli helt tappad. Ja, eller helt tvärtom. Ultrasmart. Man typ äger ut oss. Ja men typ, alltså när den får läxor ska jag börja läsa vet du. Och ska göra matte typ såhär, vad är 7 gånger 6? Google. Men vad är 7 gånger 6? Du ska, det är stenar här. 6 gånger 6 är 36, vad blir det tvärt? 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Är det 42? Är 7 gånger 6 42? Eller 43? Nej, 42. 42. Du vet att du tycker inte om mandel, men nu är det mandel här i. Mm, kommer bli dålig. Och du tycker inte, det som är så sjukt är att du tycker om mandelmassa, men du tycker inte om mandlar. Och jag tycker om mandlar, men jag tycker inte om mandelmassa. Visste du att mandelmassa är gjort på mandlar? Ja, det har du inte. Jag tycker inte svårigen, jag fattar inte. Varför fattar du inte? För att du sa ju allt 2 gånger, fast baklänges. Men alltså såhär, du tycker om mandelmassa men tycker inte om mandlar. Jag tycker om mandlar men tycker inte om mandelmassa. Visste du att mandelmassa är gjort av mandlar? Mm. Ja, annars skulle du inte heta... Det kan ju inte heta chokladboll och så är det inte choklad i. Det är typ samma sak. Mm. Vilken vad bra ideologi jag hade där. Mm. Jag är lite smart så ibland. Mm. Hur såg du ut som bebis? Jag har inte sett någon bild på dig när du var bebis. Ja, jag vägde 5 kilo när jag kom ut så jag var ganska tjock. Vad vägde jag då? Nästan 3 och 1. Jag såg ut som en liten Michelin-gubbe som kom ut. Han var mer än 2 kilo. Nej gud, du var mer än en stor julskinka. Ja, fan, mamma var dåligt och tryckte ut mig. Oj, nu spillde jag på duken. Du får på tarmarna också när du bara genet är ner. Jag var tjock och sen utvecklades jag och så fick jag pottfrilla och glasögon. Så jag såg ut som någon annan slags Harry Potter. Ja, jag fick glasögon efter att jag gått in i ett antal lyktstolpar. Mm. Men alltså jag förstår varför du blev ja, men jag, det är därför jag blev knäpp. För att jag gick in i typ 10-tal lyktstolpar på en dag liksom. Satt 2 centimeter från tiden. Och vet ni, Oliver var mobbad när han var liten. Nej, jag har väl inte varit mobbad. Nej, men du blev bara en kröna. Det är väl alla kröna, det är mulad. Och mulad är att de döper huvud i snön. Och det var stora killar som kom och dängde honom. Jo, och döppade han i snön. Det var ju för att de hade fått stryk först. Av dig, eller? Ja, de kom de flera stycken. Så. Du med glasögon. Mot ett gäng stora killar. Ja, men jag var ganska grov när jag var liten. Därför är jag liten. Du var typ den smalaste jag sett. Nå, och du var så liten och de tog på huvudet i snön. Mm, okay. Och du bara, åh mamma. Gick du hem och grät då? Nej. Jo, det gjorde du. Hämta mitt gäng. Det kan vara det då. Nallebjörn och... De andra mobbade. Byggare Bob och Teddybjörn och Fredriksson. Måste du gå över? Jag kommer skred. Inte på tröjan. Nej. Det är murad, det är typ krönad. Det heter murad. Kröna, är det skårespråk det eller? Skårespråk, det är Karlstad språk. Forshaga ligger så långt bort. Karlstad, jag är smulad. Smulad? Jag är smulad. Nej, mulad. Vad måste du vara här bort i det? Om att jag skulle vara här bort i det. Kolla där, tryck det. Aj, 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 tänk. Den var ju jättevarm. Känner du dig varm? Nej. Känner du dig varm? Men det här året vet ni. Alltså den klassen som är för... Alltså jag jobbar ju på en skola och jag är ofta med i en F-klass. Alltså då är man ju 5-6 år där.
Och de här barnen som är i år, de är så himla så här, de tror på allting och tomten finns och det är liksom så att påskharen finns och de är så här. Gärna på jul. Nej, men, kommer fram. Nej men nej men alltså de tror på väldigt. Du får lära ungarna att påskharen är på tysk. Påsk. Ja, men vänta här. De är väldigt så här, de är väldigt vanliga. Barnig, så de tror på grejer. Det är inte så bara, min tomten finns inte. Alltså de är väldigt så troende till tomten. Så att jag har fått som tomtefeeling. Jag bara, tomten finns faktiskt. Men vill du veta en sak, farmor säger ju att småtomtar finns. Ja, dvärgar, ja. Nej, småtomtar. Alltså som bor i skogen. Nej, ska vi ringa upp farmor och säga det? Jag var söver. Nej, klockan är bara 8. Nu ska vi ringa farmor och höra om tomten. Farmor förstår inte, man kan prata två stycken samtidigt. Hon blir rädd. Hallå, det är Emilia. Nej, men hallå, hallå. Du, vi håller på att diskutera här. Var det inte så att det var en tomte som bodde i laggården under kossan? Jo. Jo. Kan du hjälpa bara att berätta det för Oliver, för han hör dig här. Jo, det var så här förstår du, att min gammal mormor och morfar hade en stor, stor gård. Och på den gården så var det alltid en ko som var sjöblöt utav svett. Eller hon var svettig varenda morgon när det kom dit. Och där utav skrev. Detta kunde ni inte begripa varför det blev så. Och då flyttade kon till ett bås som var tomt. Och det på morgon var det häft, det var häft. Det var ingenting med kon. Hon var frisk och jobbade och alltihop. Då flyttade henne tillbaka och då blev det så igen. Då kom de underfund med det att det var en liten tomte som bodde där under lagor. Mm. Och när korn kissade och bajsade så rann den ner i deras kök eller rum eller någonting. Och det gick ju upp och så slog de korn. Mm. Så sa jag, ja och det där är sant. Ja. Det trodde mormor jättehårt på gammalmormor alltså. Mm. Men vad heter det, var det inte även två tomtar som lekte kull också? En gång. Jajamän. Ja, och Sanna som kom hem ifrån Amerika, när hon var ung och var en liten flicka, så skulle hon gå, vi bodde på Brönskogs trädgård, de hade en jättestor gård. Mm. Och så gick hon ner över och så var det två björkar som var i en dunge. Och så stod det en liten, liten tomtegubbe, han var gråklädd och röd mössa och så var det en liten, liten tomtegubbe. De var så små. Och så sprang de och mötte varandra och så bytte de björk. Mm. Det är sant. Ja. Det berättade hon när hon kom tillbaka hem till Sverige. Och då var jag gammal när hon kom tillbaka. Ja. Frågade många gånger, är detta sant eller har du dömt? Sant, sant, sant. Så var det varmt religiös den här santen ska jag ta för dig. Ja. Ja. Jag har många mer tomtehistorier att berätta. Ja. Det kan vi ta när vi läser på julafton. Ja, det kan vi göra. Är du tomt i år? Nej, absolut inte. Jag är tomt ändå, för jag är så jävlig i håret. Jag stöter mig ikväll. Jag är som gammal tomtemor, så drar jag bara en luva på mig så ser jag ut som tomtemor. Nej, du är för smal, farmor. Jag är för jävlig. Men det var roligt när jag var tomt. Jag kom på din ägel med Rosemilia där hos pappa. Men lyckna var alltihop, ibland var jag sånt det här. Här kommer tomten. Här kommer tomten. Ser du tomten, Emilia? Var han står? Ser du tomten? Där ute är tomten. Ska jag? Nu kommer tomten. Vi går och öppnar dörren för henne. Kom, vi går och öppnar dörren. Kom in. Här är ljuset, farfar. Kom in, den här kommer ta mig lite. Oj, här är skugga som lilla julklappar. Tanja. Ja. Vad heter du, min lille vän? Vad heter du, Emilia? Tala om för tomten. Får jag komma in här i stugan? Ska jag ställa den utanför? Tomten, stäng dörren. Jag har många mer historier. Ja. Men jag har aldrig sett en tomte. Nej. Men de kanske har gömt sig nu.
Eller så är de ju döda. Jag tror inte det finns längre. Ja, det fanns tomtar, hör du? Men såg du inte masken där? Det var ju en tomt igen, det är ju. Har du glögg kvar? Mm. Men, du måste... men, ja, det är mitt glögg. Du får ju värma eget glögg. Om du har druckit upp ditt glögg, då har du druckit upp ditt glögg. Det här är min glögg. Nu smuttar vi här, alltså. Det måste han alltså, det sticker verkligen ut här. Ja, men jag tänker. Det är så god! Jag ska vara tomt hos han. Det är tomten. Jag var nog det fula. Det var ditt skick. Mamma, du kan inte ha smink på om du ska vara tomt, vet du. Jo. Men mamma, smink. Leonora är rädd och så ser hon mig nu så här, då blir hon då rädd för tomten. Då gör hon så här. Och så gör hon så gitt ut. Jag har förföljt med sån här ludd i både mun och i... Men det var rätt trevlig mask. Ja, men det var det. Mask. Ja. Ja. Men vad blir av den här videon? Jag tyckte den var väldigt mysig. Ja. Kommer snart tomten. Mm. Den har precis gått. Ja, han gick. Fick inga paket. Nej, men det var faktiskt några som ville ha fler videos innan jul. Så jag bara såhär, vi måste filma, vi måste göra någonting. Vi gör när vi gör glögg. Eller knäck. Vi har sagt att vi ska göra glögg i typ. Hela kväll. Och ändå är det alkoholfri. Det är alkoholfri glögg jag dricker såklart. Vill ni ha mer? Nej. Hörrni, alla barn där ute. Lär er dricka vanlig ICA-glögg. Den ska billigaste glöggen är den godaste. Alkoholglögg kan ni drita i. Nu får ni ha det så bra. Så ses vi i nästa video. Ha en riktigt god jul. Och puss på er alla. Trevliga alla. Nu har jag glömt barnen. God jul och gott nytt år, får du säga. Ja, god jul. Nej, kanske inte gott nytt år, men god jul i alla fall. Och vi ser ett gott nytt år. Jag kommer inte ihåg vad jag sa, men ha det så bra. Mwah.